Ja, det är egentligen upp till SVT att markera. Jag tog också väldigt illa vid mig av Jimmy Åkessons uttalande och det är stötande och jag vet att det är väldigt många människor runt om i Sverige idag som ikväll som känner sig hotade och rädda med den typen av uttalanden. Och också att Jimmy Åkesson är ett företrädare för ett av de största partierna som kommer att kunna få inflytande efter söndag. Och jag är väldigt rädd att vi vaknar på måndag morgon och har en brunblå röra utav partier som ger Jimmy Åkesson inflytande.